4, 3, 2, 1, kör! Vänster här. Och sen har vi höger. Och sen en vänster upp. Och sen lite vänster efter krönet. Och sen rakt. Och höger. Och vänster här nere. Och höger här framme. Höger, höger. Och vänster. Vänster, vänster igen här nere nu. Och höger. Och vänster upp. Ja, och höger här nu. Och sen lite vänster och sen höger. Nypen. Ja, och höger igen, höger igen. Och vänster här uppe nu. Vänster, vänster. Pajar på. Och rakt. Och sen lite höger till. Och vänster över krönet här. Och vänster igen. Och vänster igen. Vänster, vänster, vänster. Och sen höger här nu. Höger. Och höger igen. Och sen kommer 90 grader i vägskälet här nere sen. Höger, höger. Vänster 90 grader här nu. Höger, höger. Och höger upp här nu. Och vänster. Och lite höger. Och sen lite höger. Och rakt och sen vänster. Lite höger och sen vänster. Höger med här. Höger, höger och sen vänster. Vägskäl här nere nu. Vänster här nu. Ja. Sen lite vänster upp och sen vänster. Vänster, vänster. Nyper lite här. Och höger. Ja. Höger, höger. Och så har vi vänster. Vänster, vänster. Vänster, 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 vänster. Och höger ner sen. Höger, höger, höger. Ja. Höger, höger, höger. Och sen rakt. Och sen vänster här framme. Vänster, vänster. Nyper lite. Och höger. Höger, höger. Och vänster här nu. Vänster, vänster. Och höger, höger, höger. Och vänster efter krön. Och höger. Ja, och vänster här nu. Vänster, vänster. Och rakt och sen höger. Höger, höger. Och rakt. Och höger, höger, höger. Och vänster, vänster, vänster. Och höger upp, höger upp. Höger, höger, höger. Och vänster här framme nu. Vänster, vänster. Rakt och sen litet lyft till höger. Vänster och höger här nu. Höger och vänster.